Ja, då har jag plockat fram en svett som jag säkert köpte för 10 år sedan. Det är från verktygsbilen, en PA-svets. Det är en så kallad trippelhistoria. Jag kan pinnasvetsa, och jag kan plasmaskära och jag kan tigsvetsa. Jag har bara använt den till pinnasvets och det fungerar han jättebra till. Jag har haft den lite ut och reparerat och svetsat lite ut i trädgården att få sådana här blomsterlådor och annat skrot. Men jag tänkte att jag skulle dra igång tigdelen för det, jag kanske ser att jag svittar lite gas och sånt, men det blir så en jävla varmespridning va. Migan jag menar ju ofta, men jag tänkte att jag ska också börja svitta lite tig. Mest för det skull. Fördelen om man får rätt på tigen är att det blir inte mycket slipningsarbete va. Och det blir i stort sett helt porfritt. Det blir det ju sällan när du nysvittar. Det blir alltid por av det. Ja. Så jag ska bygga en vagn till den här. Så det kan ni följa med om ni vill. Jag har även köpt på Amazon 8 liter rena gem. Och så fick jag köpa klockan också. För jag visste inte om den passar. Den svenska modellen passar på den här. Så det gick på 1500. Det är då en vad heter det? Ja, en ren agem då till tig. Jag räknade lite på det om jag skulle köpa det av den lokala gashandlaren. Då skulle jag ju först köpa en tub för 2,8. Då var den full förstås det var. Då kostade den 2,8 eller 2,9. Sen kostade då gasklockan 500 ungefär. Så det var 3,3 och 3,4 ungefär det skulle kosta va. Lite plan med den här är att köper du utan klocka sen va, så kostar han 1200 kronor den här tuben. Va? Och det är stort sett exakt lika mycket som det kostar att fylla i Sverige. Om du köper den andra för 3,3 med klockan. Plus att de körde den hem till dörren fraktfritt. Så när jag kom hem från jobbet så stod han där. De ringde och frågade om jag kunde sätta av och säga jag visste sätta av skiten. Så han stod där när jag kom hem praktfritt. Så det kan man ju tycka är positivt. Nu ska jag försöka och utnyttja mina polska kontakter och kanske jag kan få en överfåan fylla igen. Vi får se. Annars får man köpa fler. För det kostar lika mycket som i Sverige. Bara det att fördelen är att jag slipper lägga en massa jävla tid och köra 4 mil fram och tillbaka. Plus jag ska sitta i bilen och ja, lägga den tiden och köra och byta. Till de här 5 liters. Här är 8 liter i den. 200 bar. Samma som i de här 5 liters. Tänk på om ni får förra handla. Jag såg att det fanns 2 stycken. Det fanns en 200 bar och en 150 bar. Och den 150 bar där är givetvis mindre än. Fast de kostar lika mycket. Så att, lite egendomligt. Men håll koll på det om ni ska nu. För förra ni vill köpa en sån. Så då ser de ut själva. Så har man ju plasmahistorien här. Jag tror jag provar han 2 minuter när jag köpte han en gång i tiden. Tigen där. Och pinnasvitsen. Den har jag med mycket pinnasvits. Och sen är det lite delar som fyller med oss. Ska vi se hur detta går. Då ser du uppställt här. Som vanligt så bygger vi på inspiration och lite efterhand. Inga ritningar, det skiter vi i. Så ska den ju vara i, vad ska vi kunna få fram, bottenavdelningen, det är så där det ska, gasflaskan ska stå. En såg från det blå varuhuset. Alltså man vågar inte säga någonting för. Den har faktiskt fungerat. Han är lite, kluddar lite ibland nu. Han vill liksom stanna om man får trycka på gången och man får igång han lite så. Men annars har det fungerat förvånansvärt bra. Men som jag sa, man vågar inte säga någonting för. Köper du en sån så kanske den håller 14 år för det här är. Det är väldigt ojämn kvalitet på många av de här grejerna från Kina.
Eller då blir han 30 gånger 75. 300 bred, 750 lång. Det kan ju vara ett lag. Jag ser svetsen där. 330 bred. Va? Så att, sen i detta fall kommer hjulet sitta utanför. Va? Så att den blir nog stabil. Det ska inte vara så att han står och trillar heller. Den får inte vara rent för smal. Så då har vi en början. Nu ska vi se om vi kan svetsa upp bottenplattan. Sen bygger vi efter det. Så att. Så, det är en början. Det är en ihopapunkt där. Trusmätaren är ju till så att det är rent sött och krisigt. 82,7. Eller rättare sagt 81,7. Man är blindstyrd ibland. Samma där, 81,7. En och en halv millimeters plätt. Och det är så jävla stabilt detta så då. Jag tar en plåt som jag har mest. Jag har inte mycket ängel men. Den använder jag mest till bilar också. Och det blir stabilt och bra en och en halv millimeter. Jag ska ändå väga av så svets och här och här. Så. Lägg av och lura det rejält om man håller själv. Thank you.
Ja, det var ju börja. Då är bottenplåten på plats och ska vi här? Jag som ska stå där. Svetsen ska stå här uppe någonstans. Då är jag klar. Jag ska komma här uppe, svetsen. Nej, vi får se. Det kan vara bra att säga en klocka där bak, för det är ju till... Nej, jag kan flytta den klockan. Jag behöver inte sitta där heller, för det är till plattmarskörer om den. Då vill man ju se vad man har för tryck. Jag kan flytta ut den som sitter på sidan istället. Så du skiter med, då kan vi sätta svetsen där vi vill, så att det handlar för hög. Men här får jag bli ett stycke här till stängaren. Sen så kommer där svetsen stå. Och förmodligen här under är det här ett skep som man kan ha. Eftersom det är en kongemaskin så har man lite pinnarsvits och plasmaskärsslang och allt det här. Då får jag ligga ihop. Så bygger jag frihand. Så växer det efterhand som man får många roliga idéer. Eller roliga och roliga. Ibland är det konstiga, men det gör ju ingenting så länge vi har skoj och roligt. Tryck på bakspunktet här. Det blir 25x25. Det behöver jag göra. Det blir 20x20 år. Jag har inte tid. Ska det riktas lite innan du bränns ihop, va?
Alla hopp om det. Sätta några rejäla lopper så att den blir på plats. Plåtar bak till stänga för gasen. Saknar när man håller på så här, när man jobbar i som smed, till exempel i mekanisk verkstad, man hade man hade liksom allt som krävdes till att klippa plåt och såga och ja, det är lite bökigare när man håller på. Jag bränner det lite ändå, sen så har vi då bakstycket färdigt och nu ska vi nästa idé och börja bygga upp hur, vad heter det, där svetsen ska titta. Ett steg närmare. Nu jäklar är det ingenjörskonst på hög nivå. Så hög blir han ungefär. Det har varit under 15 centimeter. Då ska vi se. Om man sitter på svitsar så skulle man kunna ha honom. Sitta på ett annat ställe. Då kör vi. Så vi gör kanske inte ingenjörer. Men vi gör vi som är bonasmeder. Då är det tid att börja på själva hållet, ska man säga. Bordet till eller planet som vad heter svetsen ska stå. Mm.
komma där. Det är klart. Jag får såga en 25 och så sätta ett stöd där så att han... Han vill ju dra sig lite när man svetsar. Det blir så här skitbart. Där är vi, nära. Kommer den säg? Ja, då är de stora plåtarna på plats. Jag tänkte jag hoppa över de här sista, för det blir upprepning på upprepning. Upprepning. Så det som är kvar nu där är att jag ska lucka i där. Så det blir bra med en jävla stor plats till att ha ja, de här slangpaketen och sånt. Kanske sätter jag en plåt där också. Rent designmässigt. Det är nu tid att sätta hjulen nu innan jag gör någonting annat som man kan få på hjul och se lite grann hur klockan ska fästas, eller vet du, klockan, hur tunen ska fästas. Jag ska väl ha en kedja som man brukar ha och kanske ha någonting där nere också så han inte vill stå och glida åt sidan. Även då givetvis göra den där nere så att man kan ha en 5 liters tub om man behöver det. Då var det tid att sätta lite hjul på. Jävla flyt här, jag hittade dem på hyllan. De har... Ja, vad fan de har kommit fram. Det vet jag inte. Men det kvittar, för nu ska de användas. Nu är axel var inte, så det får jag svarva in. Men det kan jag leva med. Det är lite off-road, för det kan också vara bra om man ska nu använda plasmaskäran. Det ryker ju så jävligt, så då vill man kanske inte stå i verkstaden. Men man kan stå utanför verkstaden. Då är det bättre att vara rejäla hjul där bak så man kan ta sig ut. Så nu är det ju en axel som passar till de hjul och svitsar fast det. Ska vi säga, det är väl bäst att vi, eller vi, jag får på det ännu först innan vi sätter på hjulen för så någonting. Så ser man den bra när man håller på och ska... Om man nu ska gasskölar efter plasmaskölar. Gör man plåt där så plockar jag den där. Den ska sitta där. Så. Så där har vi en början. Nu är det lite så på inspiration här efterhand som vi... Bara en plåt som är 10 cm. Jag går upp så här och så ut där. Och undrar mig lite där som inte skär och så.
Såg ni något? Så är det. Nu sitter han bara löst. Han är lite spänd. Men det blir nog ganska bra då. Men det är lätt att komma ut och säga. Och sen kopplar man ju tryckluften i. Ja, det blev ganska snyggt av den plåten. Så att, då var det klart. Då är det tid att mycket lite hjul. Då är det för att styra axeln. Så att, ja, de här jävla hjulen kommer jag på. Jag får ju sätta, göra en ordning, sätta fast gasen först innan jag sätter på hjulen, tror jag. Det är nog lättast. Annars så kommer det nog bara vara iväg. Problemet här är nu att plasman och gasen är i samma uttag. Det är inte två uttag. Så där får vi göra en liten fundera på vad vi ska göra. Jaja, skit i vilket. Det ska vi lösa. Kan man säga skillnad på storleken? Den är i stort sett lika. Det skiljer inte jättemycket så. Ja, hittar jag en bit kedja. Det ska inte lika. Det ska ju räcka. Så någonting. Det blir lite primitivt, men som sagt, man bryter inte gå så där jävla ofta. Så att... Jag vill inte göra något där så, så kommer jag ingenstans. Så, bricka över och så. Om man bara får att svetsa att här stämmer risken är att man skadar kanske gängorna då, så får man inte på bulten. Det är nog lättare att ha en bricka som man, eller heter en bult. Som jag sa precis, man bryter inte så där jävla ofta. Då, så att, viktigt är att den står stabilt. Då kör vi! Ja, det var två hjul fastfitsade. Så får vi ju ha hjul framme som är snobar. Och jag tror att dessa här kommer från en gammal bäddsoffa. Snål som man är så plockar jag hjulen och kastade soffan. Men, då kommer de till igen. Så nu är hjulen på plats. Det blir kanske finare hjul i framtiden, men som sagt, jag får sitta på det så man kan börja använda den i morgon. Man kan alltid bara skära av dem och sätta på en om man känner för en. Så är det den första prototypen här. Nu ska jag liksom sätta på lite grejer så att vi kan ha det lätt när vi svetsar och stå och titta nu. Nu ska vi kanske sätta ett handtag. Här kommer ju svetsen, alltså gas. Klockan kommer till stå här. Hur vill du? Ja, då har vi satt på handtaget på svetsen och jorden. Slampaketet är ganska långt här och jag ska inte mycket sätta på. Jag har svettats en sån gång i tid så man kan hänga upp. Så kan jag sitta där och så har jag en anordning här så att jag kan flytta upp och ner. Tror vi mekar på det så ska vi se.
drar det. Så kan ju vara ganska nice att ha det när man då sitter och svetsar på bordet och man har svitsen i en puss, så kan man lägga den i den. Jag har även andra hållare som är tidigare, jag ska göra fler sådana där man där jag har ett 25-25 bar som är fatsvitsat på en fälg. Så kan jag sätta den vid bilen och sånt om man har svetsen längre fram. Så kan man hänga den där utan att lägga den någonstans där du trampar på varje gång. Det är väldigt lätt man gör det annars, liksom att man kastar det åt sidan, sen trampar man det sönder. Det vill man inte. Då får ni sätta en krok där också som vi snurrar upp det som är kvar när den inte används. Kan han hänga i den där? På så sätt så blir även den skyddad på något vis, handtaget. Så det kör vi nu på. Alltså där var ju redan en krok där i handtaget där vi spänner fast den. Så den får ju bli så. Så blir det bra när man liksom för att rulla fram den och hej hej. Då ska vi göra ledaren på andra sidan till jorden så vi kan rulla upp den och så att inte den heller ligger över maskinen. För då kommer den att trilla ner och så kör man över den och hej och hej. Så då kommer även jorden på plats. Här hänger den ju bra om att använda svitsen ska rulla den. Då fortsätter vi att svetsa på olika grejer till då. Så man är nöjd. Nu hade jag givetvis inga svetsbara hängslor hemma. Jo, det hade jag, men de var 20 cm långa. Det blir lite brutalt till att ha en liten dörr på svetsvagnen. Jag ska göra den egna, hörde jag till. Jag hade tur så jag hade axel också, som den är förmodligen rostfri. Där, så den är ju stark som fan. Sätter dem i svarven och borrar hål i dem. Och sen så. Så. Och sen svetsar han en längre så blir en hängsla. Det tar lite tid, men skit i vilket. Det viktiga är att man blir färdig till slut. Och sen lite roligt, man har själv gjort det. Så, de blev ju riktigt kära dessa. Vi får se om vi kan svitsa dit. Se om det fungerar. Ska vi se, jävligt. Kronorna som det kostar att köpa svetshängslor. De är inte jättedyra. Har man inte hemma så går det att göra själv. Det är inte
Det är ingen rymdforskning direkt. Så då blev det en liten specialare här. Det är lite svårt att filma. Så ska jag skruva. Så. Så ska den fylla klockan. Och det är kanske lite overkill detta. Men det kan ju hända man kör på en annan tub som är stor. Då tar man kanske man kan tåg den. Då tar man inte stå och skära sönder. Så. Så löser man han där. Och då fungerar han ju även som typ kunna köra fram och tillbaka. Jag får väl offra mig push en ny, den är en gammal jävla bult. Så. Då kan man plocka av den och se om man behöver. Men ni kommer inte förstå sen när jag sätter ihop grejerna varför jag har gjort den här. Den är ganska viktig, tycker jag. Ska vi se om vi kan göra oss ett lås till dörren. Många gånger är det lätta som är det svåra att hitta på när man springer så här i verkstaden och leker. Jag gör ju liksom, det är inga ritningar här utan vi gör det helt som det vi känner för. Jag har svittat fast en M8, jag borrar hål så jag svittade inifrån. Jag har gjort en liten sån. Så ska vi se om vi kan göra den så. Så då ska jag bocka den där. Bockar vi den så. Så ska den sitta så. Får vi av den en bit så svetsar man där och så i dörren. Så. Den ser ut så här. Så den sitter så. Så någonting.
Det var ju bra. Ja, det var nog så klart. Ska ha en vingmotor där bra. Det har jag ingen. Svårare än så behöver du inte vara för att kunna stänga. Nu var den färdig och det blev ju som vanligt ett ganska enkelt projekt. Skulle bli ett ganska enkelt projekt från början. Det blev ju ett jävla megaprojekt. Jag kan liksom inte bromsa mig. Jag måste ska ha det och ska göra det och så ska man pulla där och hej och hej. Så att, nu har jag fått med det mesta. Herre Jesus. Men det var en bra paus från bildelarna som är till pick-upen. Man får pausa lite ibland och göra någonting annat så man får upp motivationen. Då ska vi sätta ihop svetsen och sätta den på plats och så är det så. Vi går och skruttar och hej och hej. Ja, det var han ihop. Så han såg ut så här då. Så att det blev ganska bra faktiskt, det tycker jag. Nu ser man ut så gasklockan. Ja, det är rörigt där, det vill man ju vara lite retro. Det är väldigt lätt att man går här som man liksom stöter till kanske. Och så att då slår man ju rå det. Därför gjorde jag det ändå som jag visade. Det är också lite grann att om man kanske byter klocka och man köper en 10 liter så är den kanske här, så hög. Då vill man ju inte, har man den målet så vill man inte stå och skära med vinkel till att skära sönder. Så. Så blir man ju även i världen. Eller det är en vän, han blir även ett handtag till att föra vägen fram och tillbaka. Så det ser ut så. Den vill jag inte heller sätta fast i nu eftersom jag inte vet om det är den jag ska ha den svetsen i framtiden. Jag är ju en megatronikpåg, jag är ingen pelarpåg. Men vi får se. Så. Vad är det som är? Jag är med här i. Pinnasvetsen och plattmaskinen. Ja, det blir en lång film om hur man kan bygga en svetsvagn. Helt på inspiration. Inga ritningar. Jag gör det ibland. Ibland ritar jag, men för det mesta så bygger jag på inspiration. För jag tycker det är skoj. Liksom. Vi ser hur det växer upp. Efterhand som man gör det. Och det var ju ändå roligare när man filmade. Och jag la ihop filmen nu, så jag tänkte jag gör slutsnacket efter jag lagt upp en film. Det var skoj, man kunde säga det växte från lite järnbitar och sen blev det då en svetsvagn. Så att hoppas det kan inspirera någon och själv bygga och hålla på, för det är jävligt skoj. Visst, har man inte material hemma och man måste köpa allting, då kan det bli hyrt. Va? Så då kanske man ska köpa någon Kina-grej om man känner det för. Det blir det som man ska köpa plåt och järn och sånt. Det är inte billigt idag. Nu hade jag det på hyllan så därför blev det som det blev. Hade jag inte haft dessa järn och plåtarna hemma så hade det kanske blivit en järnram med plyfa och sånt om man kunde hitta det och målat det sen. Va? Men då blev det plåt denna gången och jag är supernöjd. Det blir säkert jättebra. Så att ha en fin vecka där ute. Det kommer mer. Hej då!